Tjena allihopa, Åsa här tillbaka med en ny video och idag kör vi wager mot... Crossfit, va? Jajamän, och om ni undrar vad jag är så är jag Jonathans hus. Jag vet inte ens varför, jag tror inte det är en bra idé att jag är här och spelar, men i alla fall 100k wager mot Trust FIFA. Jag kommer fortsätta med MSN, så att jag tycker vi kör. Inform, Klonopianka, Hulk på andra kanten, Benzema på topp. Kom igen, nu kör vi. Ska vi ta 100k i denna med, precis som mot Clueless. Och så tappar vi bollen. Ja, det är bra frispark. Till Neymar, till Suarez, tillbaks till Neymar. Titta, nu har vi guldläge. Messi i mitten. Ja, det där var dock inte så bra. Och, kör Suarez. Ja, där är Messi. Ja, förlåt, jag den ens. Skär in. Han skulle slängt sig. Messi! Ja, varför gjorde jag så ens? Ja, men jag tryckte ju för fan på fäll. Ja, nu blir det väl... Du hörde ju att jag tryckte på fäll. Så ja, och Messi. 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 Ja, men vad händer? Messi. Ja, men vad händer? Så ja, Messi. Dribbla. Så ja, Messi nu. Herregud, du kan inte ha gjort mål. Kör nu Ramos. Och Ramos. Sergio Ramos. Så ja, amen. Såja 1-0. Sergio Ramos. Kan du fatta att jag dribblar igenom honom och gjorde mål? Såja 1-0. Ramos. Amen vad. Såja Messi, titta nu. Bara för det blev så där. Titta nu Messi. Ja, vi har Suarez. Nej, hur kunde han inte göra mål? Och Rakitic och Messi, bara för det kör vi denna kanten, där har vi Neymar. Kom igen nu Neymar! Ja, men för helvete! Skulle varit 100% mål. Kom igen nu Suarez direkt. Neymar! Nu Neymar! Sergio Ramos, tänk så dribblar han igenom igen, det gör han. Ja, men vad? I alla fall paus. 1-0, ska vi se statsen. Inte så mycket ändå. Nej, alla YouTube är så jävla dåliga alltså. För då, när jag möter det till exempel, jag har ju några chanser med den. Jag har ju fan inte ens bollen. Just nu, säg inte för mycket. Men det är ju så. Så är det. Sen om de gör ett humor, det är en annan sak. Herregud. Ja, ah, det blir ju mål. Åh, herregud, det ge. Nej, det var inte ens en räddning. Inspark. Kör nu Messi. Ja, men vad... Alltså, det är en av dem har glitchat Messi. Ja, men vad... Ja, nu blir det ju mål. Vad gör han? Dani Alves, det är som att bara ge bort ett mål. Ja, herregud. Såg du Dani Alves? Ja. Ja. Fan, alltså det... Ja, nu blir det mål igen. Alltså du ser ju, de har ju för fan fuckat upp matchen, jag kan ju inte göra någonting längre. Nu, amen vad, till vem? Herregud, vad fan är det här? Vi har för fan inte ett enda läge längre. Ja, nu tar det sådär vansinnigt lång tid igen. Titta vad bra. Nu, Messi, lägg den. Så jag nu. Kör nu Messi, Tremolina så snabbare än. Domman, skojar du? Kör vi Messi. Ah, herregud. Så jag nu varann. Titta, nu har vi MSN där uppe. Ah, men ni. Ah, herre. Bra. Fames. Lägg den Suarez. Ah, men domman. Nu Suarez. Skojar han? Ah, men vad? Ah, men vad gör han? Ja, helvete Rodriguez. Amen bort! Kan du fatta det här? Jag har fan förlorat. Herregud. Åh, herregud. Nu blåser han ju domaren. Herre, hur fan kunde jag förlora?
någonting. Men... Mm, jag borde det egentligen. Gör det. Han kommer inte våga. Han kommer vara som Wexmet nu. Det fan så. Det var exakt. Det var som när jag mötte Wexmet den matchen. Jag hade fan alla chanser. Så gjorde han 3 mål på inget. Alltså herregud, vilket sista målet var. Skojade de? Vad fan gjorde han? Varann, jag sköt ju på rensa. Jag var tvungen att sälja De Gea, Ramos och Dani Alves för att få råd med 100k. Inte vad task mot dem, men du förtjänar det till 100%. I alla fall, jag förlorade mot Trust, FIFA förlorade 100k och nu är jag punk. Ja, du borde starta din kanal, Jonathan. Men tack i alla fall för att ni kollade på videon. Gillar ni videon så ska ni trycka på gilla. Gillar ni inte så trycker ni dislike. Kommentera vad ni tyckte och prenumerera om ni inte gör det så. Ha det. Peace.